också, Patrik. Yes. Ja, snarlik, lite mindre kanske, men har du min hög? Lite bättre fisk. Ja jävlar vilken kraft det var. Nej. Har knut. Nej, det var lite kraftig så jag kom bak. Ah, vad har vi motor? Oj, den är fin som fan. Jag tar den här. Yes! Wow, vilken fetig! Oj, oj, oj! Den är skitfin. Oj, vilken jävla fisk! Vad fet den! Har vi någon mått på den?